Punkt 7-23. Debatt med anledning av interpellationssvar. Kammaren övergår nu till att debattera statsrådens svar på ledamöters interpellationer. Först debatteras svaret från miljö- och klimatminister Per Bolund, Miljöpartiet, på interpellation 500 av Marlene Lund Kopparklint, Moderaterna, EU:s utökade blyförbud, interpellation 501 av Sten Berghede, Moderaterna, ett utökat blyförbud, och interpellation 513 av Alexandra Anstrell, Moderaterna, EU:s blyförbud och definition av våtmark. Ordet går då först till miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Marlene Lund Kopparklint har frågat mig hur jag ägnar verka för att det inte blir ett alltför långtgående förbud mot användning av blyhagel vid jakt på landets jägare. Samt om jag vidtar några åtgärder på EU-nivå för att förändra förslaget och i så fall hur. Sten Berghedern har frågat mig vad jag avser göra för att minimera effekterna av beslutet i EU om ett utökat blyförbud i våtmarker. Alexandra Anstrell har frågat om jag har för avsikt att agera för att den redan antagna definitionen av våtmark i Sverige fortsatt är giltig efter beslutet i EU. Förbudet mot blyammunition i våtmark under REACH-förordningen har beslutats och trädde i kraft i januari. REACH-förordningen syftar till att skydda människors hälsa och miljön samt till att främja den inre marknaden genom att se till att samma regler gäller i hela EU. Förordningen är direkt gällande i medlemsstaterna. Det innebär att varken jag eller någon annan har några möjligheter att verka för att förbudet inte blir för långtgående eller att minimera effekterna av beslutet. Eftersom beslutet redan är beslutat kan vi inte heller påverka utformningen av det. Min företrädare, klimat- och miljöminister Isabella Lövin, stod i den här talarstolen i december och redogjorde för gången i detta ärende. Jag kommer nu att upprepa det hon då redogjorde för. Vid en omröstning i REACH-kommittén i september röstade en stor majoritet av EU:s medlemsländer för ett förbud mot blyammunition i våtmark. Efter att REACH-kommittén har röstat om ett förslag är gången den att Europeiska kommissionen presenterar förslaget för Europaparlamentet och rådet som, om de anser att kommissionen gått utöver sina befogenheter, kan invända mot beslutet. Vid avstämning med riksdagen framförde en majoritet i EU-nämnden att Sverige skulle rösta nej till antagandet av förbudet i rådet, vilket också skedde. För att rådet ska invända mot förbudet krävs dock en kvalificerad majoritet. En sån majoritet uppnåddes inte. Jag vill också upprepa det statsrådet Lövin sa om bly. Det är inte vilket ämne som helst. Det är ett av de allra farligaste ämnen som mänskligheten känner till, både för människors hälsa och för miljön. Bly påverkar nervsystemet och hjärnans utveckling och leder till lägre intelligens och är särskilt skadligt för ofödda barn och under de första levnadsåren. Effekterna uppstår redan vid extremt låga doser och all exponering, hur liten den än är, bedöms leda till skadliga effekter. Endast en mycket liten andel avlossat blyhagel träffar målet. Resten av haglet sprids i miljön. Ungefär 5 000 ton blyhagel sprids i EU:s våtmarker varje år. Och detta beräknas leda till att cirka 1 miljon sjöfåglar dör genom blyförgiftning. För en liten fågel kan ett enda hagel vara dödligt. Även människor som äter sjöfågel som skjutits med blyhagel kan komma att utsättas för bly. EU-förbudet mot blyammunition i våtmark liknar det svenska förbudet. Att hela Sverige enligt förbudet skulle klassas som våtmark stämmer inte heller. EU-förbudet använder definitionen av våtmark från den internationella Ramsar-konventionen, vilken är den enda överenskomna enhetliga definitionen av våtmark som finns. Jag vill uppmärksamma att Sverige är part i konventionen och alltså ställer sig bakom denna definition. Naturvårdsverket bedömer att 20% av Sveriges yta skulle kunna definieras som våtmark enligt Ramsars definition. Det förbud som REACH-kommittén röstade för innebär att det är förbjudet att bära med sig blyammunition vid jakt i våtmark. Skälet för den regleringen är att förbudet annars inte blir tillsynsbart. Förbudet innebär att inte ett slut för jakt i våtmark utan endast att jägarna måste gå över till annan ammunition. Det finns idag fullt fungerande alternativ till blyammunition på EU:s marknad. I de allra flesta fall kommer det också att vara möjligt att använda samma vapen. Förbudet mot blyammunition i våtmark kommer inte att hota jakten, skyttet eller viltvården. Det kommer att vara bra för miljön och förlängningen även för människors hälsa. Tack för det. Då går ordet till Marlene Lund Kopparklint, Moderaterna. Tack, fru talman.
Ja, det här är en fråga som jag och Sten Bergheden, riksdagsledamot Bergheden, har varit uppe åtskilliga gånger i. Och det är verkligen tragiskt att vi ska behöva gå upp gång på gång och försvara landets sportskyttar, jägare och samlare. Jag förstår inte att regeringen inte förstår hur viktiga dessa människor är för Sverige. De ska lyftas och hedras för det viktiga jobb som de gör istället för att regeringen ska straffa dem än den ena än den andra frågan som begränsar deras tillvaro. Man kan ju fråga sig om ambitionen är att avväpna hela Sveriges laglydiga jägare och sportskyttar i ren desperation för att man misslyckats med att bekämpa de gängkriminella. Fast så dumt kan det ju ändå inte vara. Fru talman, de måste väl ändå förstå att det är ju inte dessa lagliga vapen som sitter i händerna på kriminella. Det är ju de insmugglade vapen från exempelvis Balkan. Fru talman, redan beslutade ärenden men också ytterligare planer på regleringar som kommer att begränsa jakt och sportskytte i Sverige bekymrar faktiskt mig nu. Låt oss börja med ett redan fattat beslut med EUs blyhagelförbud över våtmark. Jag vill ta upp det här också med fåglarna. Man hävdar att 5000 ton blyhagel sprids i EUs våtmarker varje år. Och detta beräknas leda till att 1 miljon sjöfåglar dör genom blyförgiftning. Det är dock välkänt att blyförgiftning kan uppstå när exempelvis änder får i sig blyhagel tillsammans med det smågrus som de äter för att kunna bryta ner födan. Och det är just därför som 24 länder i EU, bland dem Sverige, redan har implementerat ett förbud mot användning av blyhagel vid grund våtmark. Eftersom det enbart är ett fåtal länder som inte har något blyförbud ansåg EU att det inte räckte att lobba på dessa länder och se till att de inför ett förbud istället. Utan istället röstar man igenom en förordning. Det andra alternativet hade varit mer smakfullt och mer effektivt och då hade vi sluppit uppröra hela jakt- och sportskytte Sverige på det här sättet och göra dem oroliga. Fru talman, definitionen av våtmark är extremt långtgående och innefattar inte bara våtmark utan i stort sett allt som är och har varit och kan bli vått. Med den definitionen räknas i princip hela Sveriges yta som våtmark. Det finns ingen möjlighet att nationellt bestämma vad som ska innefattas. Och det felaktigt rapporteras det om i media. Och det är inte korrekt. Det är Ramsar-definitionen som gäller. Med våtmark avses därmed i förordningen sumpmarker, kärr, torvmossar eller vattenområden. Oavsett om de är naturliga eller konstgjorda, permanenta eller tillfälliga. Eller består av vatten som är stillastående eller rinnande, sött, bräckt eller salt. Inbegripet havsområden med ett djup vid lågvatten som inte överstiger 6 meter. Fru talman, och då förstår vi alla hur problematiskt detta blir. Detta behöver ministern reda ut. Och min fråga till statsrådet är ju därför, hur tänker han reda ut detta? För jag tycker att det här är oerhört viktigt för jakt- och sportskytte Sverige att ta den här frågan och se till att det inte blir verklighet. Sedan skulle jag också vilja gå in på det här med att jägare har hagelpatroner med sig inom 100 meter från våtmark för att anses ha ägnat sig åt jakt över våtmark. Och här, fru talman, kommer vi till något som för mig är helt tokigt. Men det får jag återkomma till i nästa inlägg. Tack! Tack för det. Då går ordet till nästa interpellant och det är Sten Bergheden, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman och tack för ministerns svar. Varför vi står här återigen med en fråga till ministern och en debatt, det är ju för att vi både i svaret tidigare av tidigare miljöminister och också i detta svaret är oroliga för både ministern och regeringens tolkning av de här beslutet i EU och hur man faktiskt har tänkt att tillämpa detta i Sverige. För det är faktiskt det som kommer att drabba oss. Sverige har idag hårda krav när det gäller användning av blyhagel. Sveriges nuvarande regler är acceptabla och fungerar och de försvårar inte i onödan för landets jägare och skyttar. EUs försök att nu gå längre än detta är illa underbyggt och inte förankrat i verkligheten. Att regeringens företrädare i EU
försöker bedriva och ta miljöpopulistiska beslut i EU som får förödande konsekvenser här i Sverige är föga imponerande för jägare, skyttar och för viltvården i Sverige. Sverige har idag ett förbud mot blyjakt vid jakt på våtmarker eller vid jakt över grunda delar av öppen vatten. EU har inte samma hårda regler som Sverige. Syftet med förbudet är att minska förekomsten av bly i miljö. Det är blyhagelförbud som tidigare utreds noga på vetenskaplig grund som man kommer fram till är motiverat i just de våtmarkerna. Fru talman, ni i Miljöpartiet talar ofta om bly som sprids i Europa, men här i riksdagen idag kanske vore det bättre att vi fokuserar på problemet i Sverige. Om det verkligen är ett problem, och vad gör vi i så fall, och vad är rimliga åtgärder? Det är ju faktiskt bättre att EUs länder som inte sköter detta faktiskt tar tag i sina problem än att Sverige som faktiskt sköter detta ska drabbas av ännu hårdare restriktioner. Och merparten av blyt stannar ju faktiskt inte kvar i naturen utan följer med in med djuret som är skjutet eller ligger kvar runt skyttebanan eller i skyttevallen. Regeringen har nu på sig till 2022, vad jag förstår, att lägga fram vilka våtmarker och vilka områden vi ska ha blyförbud på. Men Sverige har redan i dessa områden utmarkerat och besluten finns redan idag och de som gäller. Sverige kan ju här vara tydligt på att peka ut att vi har löst blyfrågan i Sverige. Vi har en rimlig bedömning och vi har en rimlig bedömning när det gäller var vi får använda blyhagel i Sverige. Dessutom är Sverige ett land som är beroende av våra skogar och dess avkastning. Att öka användandet av stålhagel som ett alternativ innebär både ökade kostnader för ammunition och riskerar att förstöra virket i våra skogar. Timmer som påträffas med stål riskerar att kasseras och många skogsägare har förbjudit de som jagar i deras skogar att använda just stålhagel av den anledningen. Fru talman, bly och ammunition är metalliskt bly medan bly i tidigare bland annat bensin är organiska blyföreningar, vilket betyder att den organiska som var i bensin är betydligt farligare än den metalliska stabila bly som finns i ammunition. Och därför har man just tagit bort bly i bensin. Dessutom vet vi att vi har mängder av nedgrävda teleledningar med just den här blyn nedgrävda runt om i landet. De har man inga planer på att plocka upp. Däremot har man tänkt att jaga jägarna när det gäller den här biten. Fru talman, jag skulle vilja ha svar av ministern på några frågor. Avser ministern och regeringen att gå längre än vad EU kräver i beslutet, det vill säga avser ministern att utöka antalet våtmarksområden och arealen som har blyhagelförbud? Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till nästa interpellant i samma fråga. Det är Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman och tack minister Bolund från Miljöpartiet för svaret. I Sverige har vi ju gått före. Vi har redan tydliga och tuffa regler för användning av blyammunition. Kommissionen öppnade dock upp för medlemsländerna för att man ska kunna göra nationella definitioner av vad som är våtmark. Och vi i Sverige har ju redan en definition och att behålla den skulle ju vara väldigt bra. Det skulle ju undanröja väldigt många problem och efterföljande negativa konsekvenser. Jag anser att kommissionens förslag som det är nu inte är förankrat i verkligheten och det skulle faktiskt kunna få förödande konsekvenser för Sveriges jägare och skyttar men även för andra. Jag tänker det är andra som använder blyammunition också, polisens handeldvapen till exempel. Syftet med förbudet är att minska förekomsten av bly i miljön. Men i Sverige har vi alltså redan ett bra förbud som tidigare noggrant har utrett på vetenskaplig grund. Det jag vill och önskar nu är att Sverige är tydliga, att vi är aktiva i frågan, att fastställa vår redan antagna definition av våtmark hos våra kollegor i kommissionen. För att om inte det här sker så är det ett ganska stort hot mot jakten, mot skyttet, mot den svenska viltvården. Eftersom EU-kommissionen öppnar upp för att det är tillåtet att en medlemsstat inför ett totalförbud mot blyhagel om landet har minst 20% av ytan som våtmark, så ställde jag
en fråga till minister Bolund. Om ministern har för avsikt att agera för att den redan antagna definitionen av våtmarkt i Sverige kommer för att vara, eller tänker ministern driva på i frågan att vi i Sverige skulle få en annan definition? Minister Bolund säger att endast en mycket liten andel av avlossat blyhagel träffar målet. Resten av haglet sprids i miljön. Ungefär 5 000 ton blyhagel sprids i EUs våtmarker varje år. Jag undrar och skulle gärna vilja ha svar på frågan från minister Bolund hur man har räknat fram 5 000 ton blyhagel som skulle spridas varje år. När kommissionen, vad jag har fått fram, säger att det är 4 000 ton. Och oavsett om det gäller 4 000 eller 5 000 ton så tänker jag att 24 länder har ju redan ett förbud. Menar EU-minister Bolund då att de här 4 eller 5 000 ton blir sprids i de länder som inte har ett förbud? Ja, fru talman, bly är ju farligt, det vet vi alla. Men hur mycket bly får vi då egentligen i oss? För effekter på IQ så har EFSA satt hälsobaserat referensvärde på 12 mikrogram. Motsvarande ett blyintag via mat på cirka 0,5 mikrogram per kilo kroppsvikt per dag. Man har tagit fram data, tror jag var 2016-2017, som visade ett snittet blyhalt i blodet på 7,3 mikrogram. Alltså långt under referensvärdet. Och naturligtvis kan det vara större risk om man äter mycket vilt. Och vilt kan ju, jag upprepar kan, innehålla bly. Det beror ju faktiskt på också hur man styckar köttet. Man behöver ju stycka det rätt. Men jag tänker, jag äter ju ändå hemskjutet flera gånger i veckan. Det gick ju ändå ganska bra. Och hela Sverige går det ganska bra. Precis som ledamoten Sten Bergheden var inne på. Sverige går det ganska bra. Att vi då skulle införa en kollektiv bestraffning av alla medlemsländer för att någon inte sköter sig, det säger vi moderater nej till. Vi är helt enkelt överens om att man inte ska äta bly. Men anser statsrådet att det är skillnad på blyföreningar och metalliskt bly? Och anser statsrådet att all blyammunition bör förbjudas? Tack. Tack för det. Då går ordet till miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Ja, tack fru talman. Det var ju många påståenden i de här inläggen som jag redan har besvarat i mitt anförande. Så att det kan ju ledamöterna gå tillbaka till och lyssna en gång till om man inte uppfattade vad jag sa eller förstod. Men jag kan ju ge tydligare besked igen då på frågor. Sten Bergheden frågar om vi kommer gå längre. Och svaret på den frågan är nej, vi kommer inte gå längre. Om Sten Bergheden hade lyssnat så hade han också förstått att vi inte kan gå längre, för att det här är ett harmoniserande beslut på EU-nivå, så det gäller lika för alla medlemsländer och vi kan inte göra förändringar på nationell nivå i Sverige eller någon annanstans. Det är ju också påståenden som jag redan har besvarat omkring omfattningen av det här geografiska området. Och det är ju, jag redogjorde för Naturvårdsverkets analys av den Ramsar-konvention som Sverige har varit medlem i sedan början på 2000-talet, tror jag det är. Så att det är ju under många regeringar som den här definitionen har gällt. Och deras bedömning är 20%, alltså en femtedel av Sveriges yta. Vilket ju, med förlov sagt, är ganska långt ifrån allt. Och det hoppas jag att ledamöterna också håller med om, att det är en viss skillnad. Det verkar också finnas en hel del missförstånd, till exempel omkring att det skulle vara en helt annan definition av våtmark som nu börjar gälla, och det är det inte. Det är ingen förändring jämfört med dagens förbud. Det är samma områden som omfattas av förbudet. Det är ju också väldigt märkligt, måste jag säga, att höra att det skulle handla om miljöpopulistiska beslut. Det är ju en betydande majoritet av EUs medlemsländer som har röstat för det här. I så fall så hävdar man ju då att en betydande majoritet av EUs regeringar är miljöpopulister. Och det får ju gärna ledamöterna då klargöra hur man ser på vilka länder det är man i så fall syftar på som skulle ha den inställningen. Däremot så är det ju, som jag också redogjorde för, så att Sverige, eftersom det fanns en majoritet i EU-nämnden för att rösta nej, så röstade Sverige också nej till det här förbudet. Men det var ett stort antal andra medlemsländer som röstade för. Och regeringens inställning var att vi skulle ha röstat för att vi ser att bly är ett väldigt farligt ämne som har stor påverkan på miljön. Som sagt, 1 miljon sjöfåglar beräknas dö på grund av blyförgiftning varje år. Och vi vet att populationerna av sjöfåglar också är minskande i många områden.
Men det är också en hälsofråga. Och jag blir lite bekymrad och måste ställa frågan. Anser ledamöterna nu inte att bly är farligt? Sten Bergheden för en ganska förvirrad diskussion om att det finns olika sorters bly. Men bly är ett grundämne och bly har enligt världens samlade expertis väldigt stora konsekvenser för hälsa och för miljö. Anser ledamöterna här att man är bättre experter på bly än vad den samlade expertisen är? Det är ju också viktigt att poängtera att den här typen av regleringar på EU-nivå kommer ju inte till hux flux bara genom att man kommer på en idé och sen röstar man om den. Utan det krävs ett enormt gediget vetenskapligt underlag för att man ska fatta ett sådant här beslut. För att man ska fatta beslut inom REACH så krävs att de skadliga effekterna på människors hälsa och eller miljön är väldigt väl kartlagda. Och man måste också se om de samhällsekonomiska konsekvenserna som ett förbud kan medföra är acceptabla. Och också föra en analys omkring exponering. Och det måste visas att det finns en oacceptabel risk på EU-nivå för att man ska kunna gå vidare med ett beslut. Och det görs bland annat genom en riskbedömning. Och det ska också visas att förbudet är samhällsekonomiskt motiverat och att det finns tillgängliga alternativa ämnen eller metoder på marknaden. Hela den här långa processen har det här beslutet gått igenom. Och då blir jag ju bekymrad när ledamöter från Moderaterna anser sig ha bättre information, bättre kunskap än vad den samlade expertisen på området har. Tack för det. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Marlene Lund Kopparklint, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, tack. Ja, jag tackar inte för svaret förut, så att jag får väl göra det i ordning. Ja, det är väl jättebra att det inte blir någon förändring som minister Bolund säger. Men jag skulle ändå vilja stanna lite vid den här våtmarkshärvan. Det räcker ju alltså att jägare som har hagelpatroner med sig inom 100 meter från våtmark anses, och de anses ju ha ägnat sig åt jakt eller över våtmark. Och här, fru talman, kommer vi till något som jag tycker är jättemärkligt. När det gäller frågan om oskuldspresumtionen vill EU införa en omvänd bevisbörda för den som innehar blyhagelpatroner i våtmarker. Och det vill säga att man anses vara skyldig tills man själv bevisat motsatsen. En jägare som ertappas med ett blyhagelskott i fickan skulle alltså anses skyldig till motsatsen bevisats, vilket är tvärt emot vår grundläggande rättsliga princip om oskuldspresumtion. Inte heller kommer det att göras undantag för sportskyttet. En sportskytt med blyhagel skulle kunna bli dömd för jaktbrott trots att en person med hagelvapen på målskyttelicens inte får jaga med detta vapen. Det är ett brott som troligtvis skulle kunna innebära att sportskytten blir av med sina vapenlicenser. Den här jägaren ska alltså bli dömd på förhand eftersom EU tagit sig rätten med att frångå den viktiga oskuldspresumtionen som inte bara är en grundläggande svensk lagstiftningsprincip utan också en av FNs mänskliga rättigheter som hela EU förbundit sig att följa. Fru talman, hur ska detta hanteras av regeringen mot bakgrund av dessa grundläggande reglerna i Sverige om att man är oskyldig till motsatsen bevisats? Jag är just nu mycket orolig, fru talman. Det har redan gått igenom ett beslut i EU som jag är övertygad om kommer påverka jakt- och sportskytte i Sverige radikalt, och det är på intet sätt okej. Nu säger ministern att det inte kommer att vara någon fara. Men jag vill ändå tro att det kan påverka. För Sverige, alltså det kan påverka är att Sverige inte ska stödja EU-kommissionens planer på ett totalförbud mot bly i all ammunition, vilket just nu förbereds av ECHA, och det hoppas jag att minister Bolund förstår allvaret i och kämpar emot. Och fru talman, som jag förstått det så har ju dock EU-kommissionen öppnat upp för att tillåta att en medlemsstat ska kunna införa ett totalförbud mot blyhagel med innehav, användning och handel om landet har minst 20% av ytan som våtmark, som också riksdagsledamoten Alexandra Anstrell var inne på. Och det här innebär att det inte är 20% av Sveriges yta som ska vara våtmark. Som ministern själv sa i svaret, utan en betydligt lägre siffra. Fru talman, denna fråga äger ju Sverige självt att avgöra.
När nu Sverige själva kan avgöra detta så borde frågan komma till riksdagens kännedom och beslutas av densamma. Inte bara av regeringen och Naturvårdsverket. Fru talman, kan då statsrådet lova vi som är folkvalda och representanter för alla jägare och sportskyttar och samlare att vi får vara med i detta beslut? Det skulle jag vilja ha ett svar på. Sedan tycker jag det är lite synd att minister Bolund tar efter allt det som hans företrädare har sagt. För jag tyckte det räckte när minister Isabella Lövin i förra debatten vi hade om detta gick rejält över gränsen. Hon sa att jag tycker att det är kraftigt överdrivet att säga att 5000 ton blyhagel hamnar i spädbarns munnar på BB för att de inte träffar målet. Hon undersökte också i samband med det att bly är oerhört giftigt vid extremt låga koncentrationer. Den här kopplingen förstod inte jag. Så att det är ju en fråga som vi kanske kan reda ut eftersom man... Tack. Tack. Tack för det. Då går ordet till nästa interpellant, Sten Bergheden, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman och tack ministern för försök till ett svar, även om jag tycker att det blev ännu lite mer oklart i vissa delar. Jag förstår inte varför ministern hela tiden gömmer sig bakom EUs siffror när det gäller utsläpp av bly och när det gäller antalet döda fåglar. Här i Sveriges riksdag kanske det vore bra om vi ägnar oss åt att diskutera vad är utsläppen här i Sverige som vi ska begränsa och vad är det för fåglar som dör här i Sverige på grund av bly och faktiskt diskutera det vad vi ska göra istället för att gömma sig hela tiden bakom EUs siffror. För det, de länderna kan vi påverka där nere men här kan vi påverka Sverige. För det är ju faktiskt så att utsläppen i Sverige är betydligt, betydligt mycket mindre. Det fanns tidigare uträkningar på runt 100 ton. Och, fru talman, det är ju också anmärkningsvärt att inte ministern skiljer på olika bly. Det handlar ju faktiskt om hur tillgängliga bly är i de här sammanhanget. Att inte skilja på metalliskt bly och organiska blyföreningar är ju lite anmärkningsvärt. Och då faller ju faktiskt... också ministern och regeringens arbete med att jaga jägare och skyttar. När vi faktiskt har så ofantligt mycket teleledningar som ligger nedgrävda med bly i våra marker. Och om det inte är någon skillnad på bly så skulle väl i så fall ministern omedelbart se till att plocka upp de ledningarna som faktiskt ligger där. Så vi faktiskt vet var de är och kan ta bort omedelbart. Det är klart det är skillnad på bly, men ni använder ordet bly för att jaga Sveriges jägare och skyttar istället för att vara ärliga och tala om vilken sorts bly som är mest farlig och inte. Så att, fru talman, jag vill gärna svara av ministern. Vad är antalet döda fåglar här i Sverige på grund av bly? Och är det så som ministern försöker antyda att det inte kommer att bli någon utökning av marker som kommer att bli begränsade av blyhagel? Användning. 20% talar ministern om, men 20% är det den siffran som ministern räknar med att lägga som våtmarksskydd när det gäller att inte få använda blyhagel? Är det 20% av ytan man har tänkt att använda då? Fru talman, varför vi blir oroliga, det är ju det att Sveriges riksdag har en tydlig majoritet på över 60% som har sagt tydligt nej till den här regeringen. Att driva fram olika former av blyförbud. Ändå så har regeringen, och det hördes ju tydligt här idag, en helt annan uppfattning. Och det är den oro som är stor hos oss. Att man just sitter nere i EU och förhandlar bort efter sin partibok. Istället för att förhandla efter vad faktiskt Sveriges riksdag har tagit beslut om. Och det är därför vi hela tiden vill ha svar av minister för att stämma av vad sker. För vi vet ju samtidigt nu, fru talman, att det pågår en diskussion om ett allmänt totalförbud av bly nere i Europa. Om beslut kan väntas komma kanske 2023. Och då vill jag skicka med ministern direkt här idag. Sveriges riksdag har sagt nej till detta. Jag utgår ifrån att både tjänstemän och regeringen och ministrar nere aktivt jobbar för att stoppa det förslaget som ligger på EUs bord där nere när det gäller blyförbud i ammunition i övrigt. Och sen vill jag återkomma till några av de frågor jag tänkte ställa till ministern.
När arbetet nu går vidare, fru talman, kommer då jaktorganisationer och skytteorganisationer att bjudas in till utformningen av det här förslaget i Sverige innan det kommer upp för beslut? Och vi vet att detta ska vara implementerat innan 2022. När beräknar ministern att vi har det på riksdagens bord? Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till nästa interpellant, Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, hux flux kan det ju bli beslut i Sverige också, har vi märkt. Jag är lite orolig. Jag är orolig eftersom EU-kommissionen har öppnat upp för att tillåta att en medlemsstat kan få införa ett totalförbud mot blyhagel. Då är det både innehav, användning och handel, om landet har minst 20% av ytan som våtmark. Det är därför som jag undrar och har frågat nu om statsrådet tänker driva på i frågan att ändra Sveriges definition, den definition som vi alltså redan har. Blir det då, enligt statsrådet, en yta som täcks av ett större förbud än idag? För jag tänker, minister Bolund pratar om 20% av Sverige som är våtmark enligt Ramsar-definitionen. Kommissionen har ju lagt till 100 meter buffertzon runt våtmark, något som vi inte har i den svenska definitionen. Då borde det bli en större yta. Då undrar jag, hur stor yta skulle det då bli? Eller kan statsrådet lova oss här nu och alla som lyssnar, Sveriges jägare, sportskyttar och alla andra som är intresserade av den här frågan, att man inte kommer be om att få tillämpa det alternativet och därmed införa ett totalförbud? Jag tänker att ett totalförbud, det skulle drabba även fler verksamheter. Mig veteligen så har både tullen och polisen och militärpolis bly i ammunitionen till sina tjänstevapen. Hur ska vi göra då där? Ministern säger att det finns bra alternativ till ammunition. Och då undrar jag, vilka alternativ tycker minister Bolund att jägare, sportskyttar, poliser, tullen och andra ska använda sig av? Inte minst våra eftersöksjägare. De som faktiskt behöver avliva djur med omedelbar verkan. Vilken ammunition ska de använda? Kommer minister Bolund också agera för alltså all ammunition som vi redan har lagrad? Vad ska vi göra med den? Och kommer det finnas någon form av ersättning för det? Jag tänker det här med bra ammunition. Om man ska jaga så ska ju det göras utan onödigt lidande för villebrådet. Det är liksom god jaktetik. Då behövs ammunition som resulterar i ögonblicklig död. Om man är polis, då behöver man även där ammunition som ger önskat resultat. Och framförallt så får det inte gå vidare till tredje person. 2020 så var det enligt statistiken 61 136 viltolyckor i Sverige. Varav 5 317 var här i Stockholms län. Många av de viltolyckorna innebär att någon har fått gått ut oavsett tid på dygnet och getts ut för att leta ett skadat djur. Och många gånger behöver avliva ett skadat djur. Utöver viltolyckorna så har vi till exempel här i Stockholm skyddsjägare som behöver ta hand om djur som ibland förirrar sig in här bland gator och torg. Precis här utanför kan det ju förekomma att det blir ett skadat djur. Det måste ju någon ta hand om. Och då är det inte så roligt att skjuta ett skadat djur precis här utanför dörren till exempel med en ammunition som inte skulle resultera i ögonblicklig död. En ammunition som inte skulle garantera att det inte går vidare till tredje person. Viltvårdare som jag har varit i kontakt med säger, då lägger vi av. Det skulle vara allt för läskigt. Det är ingen som skulle vilja ta på sig ett sådant uppdrag. Så jag undrar igen, minister Bolund, vilka bra alternativ tänker du ta fram till de här viltvårdarna, till polisen och till de som vill jaga utan onödigt lidande? Tack. Tack för det. Då går ordet till miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Ja, tack fru talman. Det är väl viktigt här att poängtera eftersom det förekommer en hel del påståenden som kanske inte riktigt stämmer överens med verkligheten. Att det här handlar ju inte om ett förbud mot att jaga i våtmarker.
Det finns inte något sådant förslag. Det kommer att vara möjligt att fortsätta att jaga i våtmarker, men inte med blyammunition. Och all annan jakt i Sverige berörs inte överhuvudtaget av den här frågan. När det gäller ytan som omfattas har jag redan svarat på den frågan, och jag tror inte att det är befogat att svara på den frågan en gång till. Men vi kan väl konstatera att Sverige har varit medlem i Ramsarkonventionen, som just är den gemensamma definitionen. Den gäller inte bara för Sverige, utan den gäller för alla länder som är medlemmar. Och det har vi varit medlem i decennier. Och jag har inte hört att Moderaterna har haft synpunkter på den definitionen tidigare. Då hade man ju haft stora möjligheter att i alla fall ändra det. Men det har man inte gjort. När det gäller processen framåt så verkar det som att det inte riktigt på lätten har trillat ner. Det här beslutet är redan fattat. Det är taget av kommissionen. Det är ju också så att Sverige är medlem i EU. Det hoppas jag att ledamöterna är medvetna om. Vi är också medlem och har ställt oss bakom REACH-förordningen. Det var redan faktiskt 2007 som den trädde i kraft, det vill säga under en moderatledd regering. När vi gjorde det så förde vi också över rätten att fatta beslut om den här typen av förbud till kommissionen. Det var det som ingick i REACH-förordningen. REACH, som jag sa i mitt inledningsanförande, är totalharmoniserande. Det vill säga det är direkt gällande i alla medlemsländer. Och då uppstår ju frågan med alla de frågor som nu kommer från ledamöterna. Man uppenbarligen antingen inte har förstått eller inte vill förstå det här, som ju har gällt under väldigt lång tid i Sverige. Vill ledamöterna att Sverige ska lämna REACH-förordningen? Är det det som är slutsatsen? Vi ska gå ur? Eller är det så att vi ska lämna EU? För det var ju, förhoppningsvis är vi väl alla medvetna om att när det fattas majoritetsbeslut i EU så gäller de för alla medlemsstater. I de allra flesta fall så tycker vi ju att de går Sveriges väg och att vi har gemensamma synpunkter. Men det händer ibland att Sverige hamnar i minoritet. Det är ju liksom en konsekvens av att vi är medlemmar i EU. Är Moderaterna inte beredda att ta den konsekvensen? Eller hur ska jag tolka det här? Det är faktiskt väldigt svårt att förstå dessa invändningar som kommer mot ett beslut som redan är taget och som bygger på de överenskommelser som Sverige har gjort i EU och som bland annat Moderaterna också har ställt sig bakom sedan tidigare. Man kan väl kanske tycka då att Moderaterna kunde ha tänkt på det innan Sverige gick in och i sådana fall har lyft den frågan i det tillfället. Det är ju också väldigt viktigt att poängtera att det här är en process som har tagit lång tid, som har varit gedigen och som har gjorts enligt konstens alla regler. Förslaget har förutom att då vara vetenskapligt baserat så har man ju också låtit genomgå ett offentligt samråd där alla har haft möjlighet att komma med synpunkter och lyfta upp farhågor och kritik. Det har passerat två stycken vetenskapliga kommittéer, både riskbedömningskommittén och samhällsekonomiska kommittén, för att bedöma konsekvenserna. Och när de här kommittéerna har lämnat sina utlåtanden så tar då Europeiska kemikaliemyndigheten fram ett förslag som man sedan lämnar till kommissionen och som sedan då har lagts fram till REACH-kommittén. Och det man bevisade där var ju att risken för sjöfåglar var oacceptabel, var det som var slutsatsen, och att förbudet var samhällsekonomiskt motiverat. Och där får man ju då fråga vilken information är det som de moderata riksdagsledamöterna sitter med som inte EU:s samlade expertis, våra vetenskapliga kommittéer, den kommitté inom den myndighet inom EU som ska följa kemikaliefrågor och komma med förslag. Vilken information är det man har som inte den här gruppen har? Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till interpellanten Marlene Lund Kopparklint, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, polletten har trillat ner, men det har den uppenbarligen inte gjort på minister Bolund. Det finns ett beslut som har fattats, men det vi fortfarande kan påverka är att Sverige inte ska stödja EU-kommissionens planer på ett totalförbud mot bly i all ammunition, vilket just nu förbereds av ECHA. Och det hoppas jag att minister Bolund förstår allvaret i. Det är ju här vi har en polett som behöver trilla ner för ministern. Fru talman, jag undrar också om minister Bolund har läst definitionen av våtmark som står i förordningen. Det här handlar inte om att inte jägare ska få jaga, som ministern säger. Men det kommer att bli så indirekt eftersom man inte kommer att använda säker ammunition. Sen skulle jag vilja gå till det här med statsrådet, att han värnar om fåglar, fru talman. Jag inser också
att jag inser att jag inte kan föreslå ett utegångsförbud för tamkatter bara för att det finns olika beräkningar som visar att 13 miljoner fåglar tas av katter varje år i Sverige. Bland annat Naturskyddsföreningen hänvisar till de här beräkningarna. Enligt tidningen Forskning och Framstegs genomgång på området så utrotar katter årligen 60 arter av fåglar och andra ryggradsdjur i världen. Om statsråden verkligen värnade fåglar så mycket så kanske han också borde införa ett utegångsförbud för tamkatter istället för att diskutera blyhagelförbud. De miljoner fåglar som dör på grund av Sveriges 1,4 miljoner tamkatter är ändå 12 gånger fler än alla de sjöfåglar som dör genom blyförgiftning i alla våtmarker i EU. Jag köper dock läget med tamkatterna. Jag gillar katter. Men jag undrar hur statsrådet tänker i detta. Det kommer mycket konstiga idéer och saker som jag tycker att man måste reda ut. Och det är mycket frågor som inte ministern har svarat på som jag gärna vill ha svar på. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Sten Bergheden för ett avslutande inlägg i debatten. Varsågod. Tack, fru talman. Det har blivit mer och mer uppenbart att det inte är våra frågor ministern vill svara på, utan han vill tala om andra saker när det gäller den biten. Jag har fortfarande inte fått svar på om det i praktiken kommer att bli utökade förbudsområden i Sverige. Han gömmer sig bakom 20%, men i praktiken kommer vi få utökade områden när det gäller blyhagelsförbud i Sverige efter det här. Och sen ställde jag en fråga också. Vad är våra egna siffror? Vilket hade varit relevant att diskutera här i riksdagen. Vad har ministern siffrorna på? Hur många fåglar är det som dör här i Sverige på grund av de här blyhagen? Och vad är antal ton när det gäller blyhagen att släpps ut här i Sverige? Det hade ju varit klädsamt att ministern faktiskt kunde förmedla det budskapet med tanke på att det är så alarmerande, men han gömmer sig hela tiden bakom EU:s siffror. 1 miljon fåglar i EU, 5 000 ton, vilket kollega Alexandra talade om att vara 4 000 ton istället. Och bara den biten vittnar ju om att kanske inte ministern är fullt uppdaterad i frågan. Det är också lite märkligt när vi står här och jagar bly. Så vet vi om att samtidigt så ligger det 23 000 tunnor kvicksilver i Östersjön. 8,7 ton, och där vi har varit framme och talat med ministern ofta om de här grejerna. Och där ägnar sig istället regeringen och ministern åt att fortsätta utreda de här frågorna. Här ligger det gift direkt på sjöbotten som kan läcka ut när som helst. Men istället så ägnar sig både ministern och regeringen åt att fortsätta att jaga landets jägare och skyttar. Och man sitter just nu nere i EU och förbereder eventuellt förbud mot bly i ammunition, vilket tydligt riksdagen tidigare har sagt nej till, vilket jag förutsätter att ministern och regeringen följer. Tack, fru talman. Tack, och då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Att stå i talarstolen och vara oförskämd, som minister Bolund precis var, det tycker jag inte passar sig. ECHA har fått i uppdrag av EU-kommissionen att ta fram ett totalförbud mot all bly i all ammunition i all terräng. Det skulle innebära allt från skjutbanor till mitt i skogen. Det skulle alltså gälla både kula och hagel. Och fru talman, utöver då jägare, sportskyttar, tull och polis, så skulle vi då även komma in på Försvarsmakten. För Försvarsmakten använder ju även blyammunition på sina skjutbanor, även om man har vallar som kapslas in. Men enligt det förslaget som ECHA håller på att arbeta fram så skulle det betyda ett totalförbud. Och då undrar jag, hur ska vi få ett robust totalförsvar om man inte får möjligheten att kunna försvara sig? Hur ska vi få ett robust totalförsvar om vi inte har möjlighet att faktiskt få livsmedel, viltkött som är så otroligt ekologiskt och bra? Hur ska vi kunna få ett robust totalförsvar om inte polisen och tullen kan få göra sitt arbete på rätt sätt? Och hur ska vi kunna vara
ha ett robust totalförsvar om vi inte kan försvara oss överhuvudtaget med rätt ammunition. Men minister Bolund har ju varit inne på att det finns bra alternativ till den här ammunitionen, och jag har fortfarande faktiskt inte fått svar på vilken ammunition som alla de som jag har räknat upp skulle kunna använda sig av, som faktiskt skulle resultera i ögonblicklig död, som skulle resultera i att det inte går vidare till tredje person, att man skulle kunna skjuta ett skadat djur här utanför utan att någon annan skulle bli skadad. Vilken ammunition är det som minister Bolund tänker ta fram? Och hur ska man agera för vår försvarsmakt, för vår polis och tull, så att de fortfarande ska kunna göra sitt jobb? Tack. Tack för det. Och då går ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Det är väl viktigt att poängtera återigen att det här inte är ett beslut som har fattats av den svenska regeringen, utan det har fattats på EU-nivå enligt de regelverk som har gällt under lång tid och som även tidigare regeringar har ställt sig bakom. Vi är medlemmar i EU. Det innebär att man också ibland får en majoritet emot den svenska linjen. Svenska regeringen företrädde den linje som en majoritet i EU-nämnden slog fast. Vi tyckte att vi kunde ha stött det här för att vi såg också att det fanns en tydlig majoritet för att förbjuda blyammunition i just våtmarker. Det är också viktigt att poängtera att det är samma områden som omfattas av dagens förbud som gäller för det nya förbudet. Ingen förändring. Det är också ändå viktigt att poängtera att bly är ett oerhört giftigt ämne. Det är giftigt vid extremt låga koncentrationer. Tvärt emot vad som har hävdats här i debatten så har det inte varit möjligt att hitta en lägsta tröskel för effekten. Och därför så antas det från vetenskapligt håll att varenda molekyl som människan eller djur utsätts för kommer ge skadliga effekter. Foster och små barn är särskilt känsliga för exponering. En av effekterna är negativa effekter på intelligensen. Bly ger också effekter på nervsystemet, och till exempel för fåglar så kan det innebära att de inte kan hitta föda eller fortplanta sig. Och som sagt, ett hagel är dödligt för en liten fågel. Jag kan inte låta bli att ändå bli bekymrad över att de här frågorna tas på så lite allvar av ledande politiker i Sverige. Att inte frågan om de stora miljömässiga och hälsomässiga riskerna med blyförorening faktiskt tas på det allvar som det förtjänar. I slutändan är det ju det som den här frågan om handlar om. Och att sen försöka blanda in frågor som inte överhuvudtaget har med saken att göra omkring försvarsförmåga eller annat, det är bara att försöka blanda bort korten. Det här handlar om bly och det handlar om jakt bara i våtmarker. Och det är viktigt att tänka. Tack. Tack för det. Därmed är debatten med anledning av interpellation 500 av Marlene Lund Kopparklint, Moderaterna, EUs utökade blyförbud, och interpellation 501 av Sten Bergheden, Moderaterna, ett utökat blyförbud, och interpellation 513 av Alexander